Ystad. Det måste ha varit smickrande. Det är jättesmickrande. Jag är oerhört mallig för att jag har fått göra det här. Så att det är minst sagt smickrande. Ja. Vad ville du ha i Gösta? Det är könet för fan. Vad fick du? Vad bilder du? Ja, men man, alltså, ja. När man gör en sån här pjäs så längtar man ju efter att man ska komma åt både det som är roligt och skrattretande och det som också är väldigt allvarligt och igenkännbart och tragiskt. Det tragikomiska som Gösta Ekman liksom är en stor förebild. Jag känner att det är precis rätt temperament för Molière, att liksom både det allvarliga och det komiska. Mm.